Gå upp för Berit, lilla barn. Hur fan kunde jag missa det? Hej då. Hej då. 5 sekunder. Hej då. 3, 2, 1. Fan. Oh my god. Känns som Master Terios och Extremis, och vi ska köra ett minigame som jag har programmerat. Och jag säger inte att jag har kommit på idén. Sluta. Jag säger inte att jag har kommit på idén till det här. Jag vet att det är väldigt likt TNT Tag, men det är från början det skulle vara tänkt vara kul. Det var bara liksom skoj att köra kul. Men sen så la vi till att man sprängs efter 30 sekunder för att få lite mer spänning. Så vi vet att det är likt TNT Tag, men vi har gjort det själv och det är lite annorlunda, tror jag. Jag vet inte. Det kanske inte är det alls. Ingen har du, men ja, ja. Så vi har murat in oss här. Om du här ger det till mig så ger det till Belgien helt när jag ska. Nej, så ja. Vänta, du kanske glömt säga en viktig sak, det här är din 100:e video. Det här är min 100:e video, så jag tänkte bara, alltså min 100:e video grej sak, det kommer vara att jag har en facecam som ser mig i videon, och så kommer jag kommer försöka ha facecam i alla videos nu. Det tar lite längre tid än det, men det blir fint ändå. Så jag ska försöka fiska med varenda video, så kan ni liksom vara med. Tänk att de inte vill ha fiskam. I upplevelsen. Ja, men kommentera ifall ni vill ha fiskam då. Jag vet inte om det kommer hända, men det skulle vara coolt att dra ner landning till det här pluginet. Ja, kanske lägga ner landning till det här pluginet. Och det är ingen sån där typ att du behöver skriva /join sån där. Det är typ, du behöver en tom server och inga andra plugins. Och sen så är det bara typ börja slå någon, så börjar spelet. Och så om du avbryter spelet, så skriver du /reload. Jag tror inte det här är så kul att ladda ner, för om man lägger in det på en vanlig server så kommer folk kunna börja slå och springa. Så, vi börjar köra! För nu har vi pratat alldeles för länge, så... Bitch! Okej, som du säger, jag är kullare. Och så kullen springer som 30 sekunder. Så jag måste ta honom innan. Är du stolt att du klarade hoppet nu? Bitch! Nej. Jo. Okej. Okay. Åh, jag hatar dig. Nej, 5 sekunder. Åh, ja. Kom tillbaka nu. Ja. Okej. Så där sprängdes han. Vi har inget poängsystem. Det här är bara mest för skojs skull. Han gjorde det på en dag. Ja. Och då, nu vet ni hur bra Terrus är på koda. Ja, otroligt bra. Det här är nog mest avancerade plugin jag gjort i mitt liv. Jag kan inte springa! Åh jävlar, nu är min... jävlar, du är efter mig! Är min mic låg? Ja. Vänta, stanna lite, 3 sekunder. Nu då? Ja, nu är det fint igen. Kan vi inte typ låsa den? Nej, det är det jag försöker göra. Okej, men skit i det nu ska vi spela in. Ja, men om min mic blir låg, så får vi något fett skum med min jävla mic. Jag fixar det. Ey, vad gör coming du? Coming for you! Varför slår du mig? Jag tänker slå dig! Hej då! Vad är du? Varför slain by extremen, så jag slog mig redan. Nej, jag vet, men det är så här, typ, du slog mig sist. Jag ska till Batcaven! Okej, gå dit om du vill. Du kommer aldrig ta mig. Du springer så 10 sekunder! Nej! JA! Nej! Yes! Nej, jag hatar dig. Okej, bra. Spring! Kom igen! Nej! Nej, men åh. Åh nej, jag fick luggen i ansiktet! Jag älskar dig, Lugg. Jag fick ju Love. Oj, parkour. Jag ska inte till Batcave, jag ska faktiskt... Oh my god! Tjena, ska jag köra blubb? Tjena, det är Terrus. Nej, så säger jag inte. Det där är typ Simons intro. Känns som en annan Simon är, och... Tjena, Simon är... Och idag så tänkte vi köra en Minecraft-video. Åh, fan.
fucking bitch. Hej då. Nej, fan. Okej, okay, han är helt borta. Han är helt borta. Nej, han kommer dit. Han kommer där, fan. Shit, spring. Fucking bitch. Oh. Fucking bitch. Är det ditt lilla tjockis? Kom ihåg, säg ditt lilla tjockis. Blev du nästan stolt? Nu är min mic jättelåg, va? Ja. Jag är jätteledsen för det här. Du förstör min video. Nu höjer vi micken igen lite. Oj. Nu blev den hög. Jag ber om ursäkt ifall det är lite olika nivåer på micken. Det är väldigt svårt att fixa den när han har så här glitch. Så ja, han är förmodligen lite högre ibland, lite lägre ibland. Det är inget jag vet inte varför det är. Jag tänker, efter den här videon tänker jag nog kolla upp det verkligen. Jag har ingen aning varför det händer. Nu kommer han slå mig så jävla hårt. Okej, tack. Bye. Slå dig jävla hårt. Fem sekunder. Nej. Ja, man tror man blir... Åh, oh, nej! Bitch. Tror att du kommer att springa, eller? Tror du det? Du har inte en chans mot antilop. Ah, men bitch! Du vet, T-T-T-T-T står för T-Rex, så du borde akta dig. Jag har korta armar, men... Excellent. Jag har korta armar, men jag kan ta dig. Vänta, vart fan är du? Jag är jättelång. Hej, bra! Cool. Högre mic. Okej, men sluta hålla på med din mic, det är bara... Ja, men jag vill att det ska vara på 10%. Jag gör att man ska höra mig lite i videon. Nej, men du hörs mer än mig nu på morgonen. Men fuck, bitch. Du kan inte ens springa. Inte från antilopen till oss. Nej! Det är den bästa fällan. Ja, men han... Oh, jävla lag. Ah, jag springer. Spring du. Gå upp för mig, lilla barn. Hur fan kunde jag missa det? Hej då. Hej då. 5 sekunder. Hej då. 3, 2, 1. Fan. Oh my god. Lycka till att hitta mig då. Du är ett hus, jag känner på mig det. Fan är det? Du bubbleva. Fan är du? Han kommer snart flyga. Nej. Jag måste snysa. Ah! Okej, bra. Tror jag är helt efterbliven. Va? Nej. Wow, nu griefar vi lite till, va? Hejdå, bolan. Nej! Ja, du är. Ja. Kom, spring. Jag känner mig så asgod där. Jag bara hoppade ut. Fan är du? Jag vet inte. Men, jo, du vet. Är du? Brush. Brush. Är du brush? Sen på micken nu så. Okej, nu är det bra. Men det är när du skriker så sänks den. Oh! Mortal Kombat! Okej, det är ganska långt bak. Jag har lite tid. Kan gå in och gömma mig i någons hus. Kan gå in och prata med någons... Mus? Okej, han... Ja, precis. Fan. Bitch! Kom igen, Minecraft. Jag tror... ja. Det är en annan video, bara springer för dig. Nej! Det är det videon går ut på, ju. Åh, jag såg dig där, ja. Ah!
Det skulle du inte sagt, det hade du inte tagit mig. Jag tog det på allt. Varför kör jag inte med 20 FPS fast det står jag och kör med 300? Du kommer ändå förlora rundan så. Nej, varför får jag alltid otur med det där? Yeah. Alltid. Yeah. Vill du, du får bli. Så du kör baby boom. Yeah. Jag är inte helt efterbliven. Fast ibland är det. För jag hittar inte en viss passion. Jag gömmer bakom ett träd. Seriöst? Kör du terrorist-taktiken? Ja, för att jag fann sina mappen också. Jaja. Jaja, ha så kul att hitta mig. Jag ser dig. Nej! Det är inte dumt. Da-da-da-da-da! Jo! Du är jättelångt efter mig. Nej, det är bara jag. Ja, men du är jättelångt efter, du är dålig. I'm blame lag, okej. Okay. Jaha, you blame lag. Blame lag. Mm. Men stanna så nära, sådär. Håll tryggen. Du såg mig inte! Nej! Still back, Haven! Bort, nej! Ja! Jag älskar det. Höja micken lite. Så. Okej, vi har en plan, okej? Möt mig, så slår jag inte dig. Okej. Okej, möt mig i mitten då. Det låter säkert. Ja, men möt mig i mitten då, du tycker själv att det låter säkert. Kom igen, vad har jag gjort dig? Vad sjutton har jag gjort dig? Jag såg dig hela tiden! Jag såg där kolla. Var du! Okej, okay. Ja, du kommer tappa bort mig här. Fan. Ifall jag tappar bort mig där, hade det varit den sämsta i sämsten. I Sverige. Men... Ja! Men! I blame hacks! Nej! Det gör det inte! Jag måste upp sen. Förresten, glad midsommar allihopa. Glad midsommar, det är midsommar idag och det är midsommar. Ja, men fucking biatch. Mhm. Biatch. Säger man inte, det är elakt. Jag sa biatch. Jaha, men det... Vad betyder det då? Jag vet inte, det är din biatch. Ja! Hej då! Kan man gå upp och tag här? Nej, fast. Nej. Tack, cool. Wow. Okej. Okay. Det är så du vill ha det. Hej! Fucking fuskare! Fuskare! Nej! Din fuskare! Vi sa ju själva att vi inte får gå upp i det där taket. Ja, men går, okej! Okej, okay, nu är det tillbaka med dem. Vad sa du? De regnar tillbaka nu. Ja. Kom hit! Ja, nej, jag dreglar över mig själv! Dreglar du över din skärm? Jag dreglar mig själv! Hej, jag sa att de var... Fuck, jag dreglar mig själv! Så jävla dålig. Ser ni hur ohygienisk den där pojken är? Han dreglar sig själv. Hejdå. Varför jag går i gymnasiet inte du? Men gymnasieelever brukar vanligtvis inte dregla på sig själva. Oj, oj. Nu är det inte ens här. Men jag dreglar bara mig fast jag går i gymnasiet. Ja, visst är det. Wow. Sätt inte ut, det är fusk. Nej, alltså, jag fick panik och höll i båda knapparna. Man kan inte dålig koder du är. Och jag sa man kan sätta ut blocks.
blub, blub. Inte jävla blub blub. Fucking bug. Nej, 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 nu du blub blub. Okej, okay, kan du? Åh, oh, nej. Nej men, jag vill inte vara blub blub. Nej. Ja, hej då. Jag gillar inte dig. Jag gillar inte att du höjer din mic hela tiden. Men jag försöker få det som det var innan. Hej. Hallå? Vart fan tog du vägen? Jag är inte bubblubb. Seriöst, är du i Batcaven eller? Nej, jag är inte bubblubb. Hej blubblubb. Han blubblubb. Hej blubblubb. Ja, drunknade du. Jag väntar här. Gör det. Gör det. Vill du sprängas? Ja, kan vi sprängas nu? Åh, vad tråkigt att du blev. Åh. Hur fast du blub blub. Åh, lilla gubben. Nej, jag är bakom dig. Åh, lilla gubben. Behöver du blub blub? Ja, jag har sett på dig blub blubben. Har du blubbat blub blub? Ja, blub blub. Jag hör du spräka gräs bakom mig. Mhm. Spräka inte. Nej! Hejdå! Kanske. Kanske inte. No, oh, you didn't. No. Jag gömmer bakom trädet. Jaha. Okej, vad bra. Det var faktiskt... Fan. 10 sekunder. Jag kommer känna att jag inte kommer ikapp. Det där trädet hjälpte dig fett mycket. Det här är dope, ja. Åh. Hur går det nu då? Oh, yeah, bitch. Ah, jag ser att du är... Den har säkert sagt den är jättetråkig. Det är nog den sämsta hundervideospecialen ni har sett, men jag kunde inte komma på något bättre, förlåt. Pratar du ens? Ingen är här. Ingen kollar. Jo, alla kollar. Men det var kul. Om vi kan smasha 100 likes på denna videon skulle vara jättebra. Ja, vi smashar 100 likes för 100 videos. Varför springer du ifrån mig? Kände ingen för. Ser mig. Ingen ser mig. Förutom jag. Åh, Elite parkour. Alltid. Nej. Så är det där. Jag ska få dig i rumpan. Nej. FPS lag. Fan. Okej. Okay. FPS lag upp i röven. Oj. Så mycket. Åh. Så mycket. Tack. Jag är inte dum. Kom igen upp. Nej! Varenda jävla gång. Vad är dum i huvudet där? Jag låter som en bebis när jag skrattar, eller hur? Ja. Jag vet. Var är du, din bebis? Jag vet inte. Här kanske? Var är du? Jag blir... Kanske här? Ja, kanske till och med där! Åh, nej! Nu är du körd! Åh, jag är men fucking bitch! Jag hörde dina klickljud. Så nära! Ifall någon kollar på den... Ni som kollar på videon nu, skriv bananbåt i kommentarerna. Bananbåt? Det är det bästa du kan ha. Nej, men vad fan i helvete, så det är ostjävel. Varning, videon kan illehålla svärdomar. Nej! Första gången! Jag är stolt. Jag bara...
Förstår du, jag ska träffa den här killen i sommar. Jag börjar ångra det lite. Ses om 2 veckor. Oh. Alltså det här huset, alltså villagerhuset är så jävla fula. Jag har förhållit av din mamma. Ja. Ska inte du söka skrin nu? Nej. Prata med dina titel. Prata inte med dem, prata med mig. Nu är du wrecked. Nu är du wreckad. Nej. 5 sekunder, okej. Gud, jag älskar dig. Vad fan. Zoinks. Du ser inte mig. Nej, jag är inte. Jag är Batman. Jag kan vara med. Jag är Batman. Jag måste gå till, jag ska hem. Jag ser dig försöka slå mig. Jag ser jävla rädd. Okej. Nej. Ja! Jag vill inte spela mer. Jo. Det är lite rage quit. Lite rage quit. Ja. Va? Jag kan inte springa! Ingen förstår hur spännande det här är när man spelar. Det ser skittryckigt att kolla på, men man är så jävla så här pirrig när man spelar. Ja, ah, jag såg det, mate! Nej, jag trodde den där stolpen skulle skydda mig. Åh, nej! Det var inte det. Jag gillar inte dig. Och för det ska du få lite stryk. Ja. Bitch. Vart är du? Jag vet inte vart Oliver är. Åh nej, han kan inte vara här borta. Åh nej, vart kan han vara någonstans? Vart kan han vara där? Tyckte så du sönder lite block där också? Nej. Rätt åt dig, karma. Va? Karma. Jag ser inte dig. Nej. Alltså varför griefar du så mycket? Nej, nu är det rasistiskt. Yeah, bitch! Yeah! Ja! Stanna in lite! Okej, vi har spelat in typ mer än 30 minuter. Ja, men jag kommer ju klippa också. Hej då! Yo, man! Undrar hur länge vi spelade det här igår? Timmar. Ah, oh, B. Shit, det här är inte ens där. Men ska vi? Nej. Jag är knullare. Okej. Vad kan Hugo vara? Jag vet inte. Nej, jag har sagt. Är du seriöst? Ah! Nej! Jag vet inte! Fan! Vad är det? Vad är det? Det händer alltid när man kör det här. Man är så jävla stressad. Okej, men nu vill jag inte köra mer seriöst. Okej, chilla. Så, tack så mycket för att du kollade på den här videon. Extremus Rage quittade lite, så... Nej, vi måste stänga om Relad. Alla vet vad det kommer att till. Okej, så ja, tack så mycket för att du kollade på den här videon. Jag vet inte vad någon grym special, men... Nu söker vi nå 100 likes! Ja, ifall vi gör det, då får ni 5 videos imorgon. Akta! Nej! Bitch! Mhm. Du är kulare!
Kolla in min kanal bara för jag. Ja, kolla in ska den i beskrivningen, men ni är säkert den inte hans kanal. Han skriker så mycket. Så ja. Om ni gillar att ta facecam i videon så kommentera gärna så kan jag fortsätta ha det. Nej! Så ifall ni gillar facecam så kommentera det så kommer jag ha det i de flesta videon. Godnatt.